Hej och välkomna! Vi ska fortsätta med f av x är lika med x i kvadrat minus 3x. Vi har tidigare tittat på vad händer om vi får veta x-värdet och kan räkna ut y. Idag så är det så att vi ska lösa ekvationen f av x är lika med 4 grafiskt. Vi kommer senare att lösa den algebraiskt och med hjälp av ett ekvationslösande verktyg. Men det här egentligen betyder f av x är lika med 4 är att jag har fått veta y-värdet. Så i det här fallet, när jag vet det som står i parentesen, då är det x-värdet. Men när det står att f av x är lika med någonting, då är det y-värdet jag vet. Eftersom vi ska lösa en grafiskt så tänker jag att GeoGebra är ett bra verktyg. Så vi ska ta och förflytta oss till GeoGebra för att se efter hur det ser ut. Och då är det så här, här har vi ritat upp vår funktion. F av x är lika med x i kvadrat minus 3x. Och vi ser att det är en snygg parabel, precis som alla andra grads funktioner. Jag har dessutom lagt in här en till funktion, g av x är lika med 4, och vi ritar in den. Så ser vi att då får vi en linje här som ligger när y är lika med 4. Och det var ju faktiskt det vi skulle ta reda på. När är vår funktion lika med 4? Då ser vi att här har vi en spännande punkt. Och här, där de två skärvarna, alltså linjen och vår funktion. Så att för att få det här att fungera så går vi upp här och tittar vad vi har för verktyg. Skärning mellan två objekt vill vi absolut ha. Så då gör vi så att vi markerar linjen och vår funktion. Och då kommer GeoGebra på egen hand plocka fram det här. Så att vi får veta att A, det är den här punkten, där har vi minus 1, 4 och B är 4, 4. Så att vi får alltså koordinaterna x-koordinat, y-koordinat. Men när vi ska lösa ekvationen så är det faktiskt x-värdet vi är ute efter. Så att det är inte hela den här punkten och hela den punkten, bara x-värdet vi ska ha. Så om vi ska formulera ett svar så går vi tillbaka till våra anteckningar. Och så skriver vi så här. X1, den första, minus 1 och x 2, den andra var lika med 4. På det sättet. Så då har vi alltså löst den här grafiskt genom att rita upp en linje där y är lika med 4 och se när skär den kurvan för den här. Och så plockar vi ut x-värdena för skärningspunkterna. Och då är vi klar. Så då säger vi tack och hej!